Hallå? Ja, hejsan. Är det Sven Ljungberg? Ja. Hej, Bo Karlsson heter jag. Ringer från Sveriges Radio. Jaha. Hur har det gått för dig med alla sniglar? Vad ska jag fan säga? Förr eller senare så har det allihop. Jag pratade precis med Margareta Winbergs stab, hon och Ann Dahlgren. Ja. Om de skulle göra någonting åt det här. Ja. Nej, och det kunde du tydligen glömma, sa de. Det är klart. Men det får de nog fan leva av sig. På vad sätt ska man glömma det? Nej, inte tänka på det så mycket. Om man då har dem i sin trädgård då? Mm. Ja, hon undrade också hur farligt kan det egentligen vara med lite sällskap på tomten, som hon sa. Ja, vilken var detta? Ann Dahlgren heter hon. Det är för ett jävla as. Hon är presssekreterare där. Ja, det var ett jävla as. Ja. Men de får nog fans. Hon sa Ann Dahlgren här, hon sa att såna här små gulliga sniglar, att det kan väl knappast göra någon skada. Det är jävligt förbannat. Ja, jag skrev ner ett citat här som jag också lyckades få med. Så ska vi se. Den där Sven, han verkar lika känslig som en babyfontanell, sa hon. Sa hon det? Ja. Ja, men det är ju för fan inte jag som säger, utan det är ju mina grönsaker. Vad fan ska jag säga hon om? Men när jag kommer hem så har de ätit upp varenda jävla salladsblad, zucchini och allt. De grönsakerna. Mm. Jag försökte tala om det här, men då sa de, det vill bara gå till affären och köpa nytt. Var detta på departementet? Ja. Vilka helvetes jävla satans förbannade kärringar. Ja. Ja. Nej, men då så. Då sa jag. Då vet du. Ja, tack för det då. Hallå, det är Ann. Hejsan, Ann Dahlgren. Ja, hej. Bo Karlsson här från radion. Ja. Har ni ätit klart? Jajamensan. Jo, fick precis ett samtal från en, vi ska se här, Sven Ljungberg i Ljungby. Jo. Så han sa det, till och med i uppförsbacke med hinder så skulle de här sniglarna, enligt honom då, vara kvickare än alla fikande, bulldoppandes departementtjänstemän tillsammans. Oj. Han tror väl att han är ensam och skriva då kanske. Ja. För han sa det att det finns slämmiga sniglar och så finns det tjänstemän på jordbruksdepartementet. Oj, jag har citerat här, jag har skrivit upp här vad han sa. Man blir jätteledsen när man hör sånt där för att... Men då vet du. Ja, okej. Tack ska du ha. Hallå? Jag pratade precis med hon Ann Dahlgren på jordbruksdepartementet igen. Men jag har uppmanat henne att göra någonting åt det. Det kommer att bli en nationell katastrof. Hon Ann Dahlgren här, hon sa det att, och det låter ju inte klokt faktiskt när man tänker efter, men hon sa att det är ditt eget fel att sniglarna förökar sig så mycket. Är det mitt eget fel? Ja, nu ska vi se. Skyll dig själv, citat. Sven är alldeles för långsam och sörlig när han ska döda dem. Jaha. Det är likadant om fortsatt. Känner du till snigel hos Björnes magasin på tv? Nej. Nej, det är snigel. Så där låter han ungefär. Nej. Att du inte skäms och du är otäcka kar. Tänk på alla barn, skulle jag låta hälsa, sa hon. Det var jävligt intressant. Hon är inne på det här med sossarnas inrikespolitik. Och då så attackerade hon alla pensionärer och sa att det är deras fel att den svenska välfärden så fullständigt har kollapsat. Ni ska bara ha sånt. Nej, men det var intressant att höra det, att de där kärringarna. Hon sa till mig att, kan du hälsa den där målarkludden? Snigel på väggen där, se alltid till att du är i Svens trädgård där. Jag tycker att det är några förbannade jävla fittor. Mm. Ja, kan man säga. Ja, det är allvarligt. För det här är... Ja, det var höjden. Det kunde jag aldrig tänka mig att de skulle bära sig åt så. Nej. Då vet du. Ja, men du får tack. Hej.